Alissa, ställ in ditt bröllop. Vi behöver dig som sköter logistiken för Brandons istället. Du är äntligen användbar för något. Min mamma fällde den meningen mellan klunkar champagne som om det vore ett normalt samtal. På andra sidan bordet flinade min bror Brandon och rättade till sin falska Rolex. Min pappa ville inte ens titta på mig. Jag skrek inte. Jag grät inte. Jag bara tog upp min handväska, sköt den obetalda middagsnotan på $400 mot min pappa och gick ut ur restaurangen utan ett ord. De trodde att min tystnad var ett nederlag. De visste inte att det var det första vapnet jag hade dragit fram. Har du någonsin fått höra att din stora händelse i livet inte spelar lika stor roll som ett syskon? Berätta i kommentarerna. Jag läser varenda en. Jag heter Alissa. Jag är 29 och under större delen av mitt liv var jag familjens ekonomiska skyddsnät förklätt som en besvikelse. Det började när jag var 16. Medan andra barn sparade till valbiljetter gav jag min pappa ett vitt kuvert varje fredag som innehöll exakt $150 från min dricks på restaurangen. De kallade det att bidra till hushållet. Jag kallade det hyra. Samma år köpte mina föräldrar en helt ny Mustang till Brandon i 18-årspresent. De bad honom inte om bensinpengar. De bad honom inte att skaffa ett jobb. De gav honom nycklarna och sa att han var ämnad för storhet. Jag minns att jag såg honom köra iväg, med motorn dånande, medan jag beräknade om jag hade tillräckligt med pengar över för att köpa en begagnad lärobok till min avancerade historiekurs. Jag grät åt det då. Jag kände mig liten och använd. Men när jag ser tillbaka nu från förra sättet till mitt eget liv insåg jag att det där kuvertet med pengar var den bästa utbildning de någonsin gett mig. Det lärde mig värdet av $1. Och ännu viktigare, det lärde mig att deras kärlek hade en prislapp jag aldrig hade råd med. Men ingenting förberedde mig för det ekonomiska självmordsuppdrag de lanserade för detta bröllop. Några dagar efter middagen på Azor satt jag i mitt hemmakontor, ett utrymme jag köpt och betalat för utan deras hjälp, och tog fram den offentliga fastighetsregistren för mina föräldrars hus. Jag behövde förstå var pengarna kom ifrån. Min pappa hade klagat på kostnaden för eldningsolja hela vintern, men då hade en sexsiffrig händelse. Matematiken gick inte ihop. Ett klick och sanningen blixtrade upp på skärmen. Det var inte besparingar. Det var en massaker. För att finansiera den icke-återbetalningsbara depositionen på $150,000 för Brandons kungliga bröllop hade mina föräldrar inte bara skrapat ihop lite extra pengar. De hade genomfört en kontantrefinansiering av sitt avbetalda hus och tagit bort 80% av det eget kapital de hade spenderat 30 år med att bygga. Men det räckte inte. Jag grävde djupare i skattekonsekvenserna. För att täcka resten hade de likviderat sina 401k pensionskonton i förtid. De tog på sig 10% straffavgiften. De tog på sig den massiva inkomstskatteavdraget. De satte bokstavligen hela sin ekonomiska framtid i brand bara för att hålla Brandon varm i en helg. Jag stirrade på siffrorna och kände en kall sorts illamående. Varför skulle rationella vuxna göra detta? Det är vad jag kallar låntagarens illusion. Mina föräldrar älskade inte bara Brandon. De var beroende av idén om honom. De hade satsat varenda krona av sin pension på fantasin att Brandon var en genial affärsledare som skulle bli miljonär och ta hand om dem. De behövde honom som guldgruva. Om Brandon var en succé, då var deras vårdslöshet faktiskt en lysande investering. Om Brandon var en bedragare, då var de bara 2 äldre personer som hade ruinerat sig själva för en egotripp. Det är därför de hatade mig. Jag var stabil. Jag var skuldsatt. Jag var tråkig. Jag var spegeln som reflekterade deras egen dumhet tillbaka på dem. Varje gång jag betalade en räkning i tid eller sparade pengar, påminde det dem om att de inte behövde spela allt för att vara säkra. De var tvungna att krossa spegeln för att fortsätta tro på lögnen. De trodde att de investerade i en kung. De visste inte att de finansierade en hovnär som redan stal från statskassan. Eskaleringen började 3 veckor före bröllopet och den var inte subtil. Det började med ett sms från Brandon klockan 2 på morgonen. Du behöver koordinera med cateringfirman. De frågar om veganska alternativ. Hantera det. Nej tack. Nej. Hallå. Bara ett kommando som om jag vore hans personliga assistent. Jag svarade inte. Nästa morgon ringde min telefon medan jag var i ett möte med en klient. Det var min mamma. Jag skickade det till röstbrevlådan. Hon ringde om och om igen 17 gånger på 20 minuter. Till slut gick jag ut i korridoren och svarade. Vad är det som är nödläget? Frågade jag med bultande hjärta. Varför svarar du inte din bror? Skrek hon. Han är helt stressad. Han behöver dig för att hantera leverantörsavtalen. Du vet att han inte är bra på detaljer. Jag har ett jobb. Mamma, sa jag med låg röst. Och jag har mitt eget bröllop att planera. Kommer du ihåg det du sa åt mig att ställa in? Var inte självisk, Alissa, fräste hon.
Brandon är den uppenbara atmosfären för ställingsimperiet. Det här bröllopet är ett nätverkande för hans framtid. Det är bara en ceremoni. Prioritera familjen. Jag tänker inte göra det, sa jag och lade på. Samma eftermiddag dök de upp i min lägenhet. Alla tre. Jag öppnade dörren och fann Brandon stå där i en kostym som kostade mer än min bil, flankerad av mina föräldrar som livvakter. Han knuffade sig förbi mig in i vardagsrummet utan att vänta på en inbjudan. Var är Julian? Frågade han och tittade sig omkring med ett hånleende. Ute och fixar en toalett någonstans. Julian jobbar, sa jag och lämnade dörren öppen. Vad vill du? Vi måste prata om din attityd, sa min pappa och klev in. Din bror är under enorm press. Det minsta du kan göra är att hjälpa honom att samordna. Jag sa nej, sa jag. Jag är upptagen. Brandon skrattade. Han gick fram till mitt skrivbord och tog upp ett inramat foto på Julian och mig. Upptagen med vad? Knäckande siffror för växelpengar. Hörru, Alissa, låt oss vara ärliga. Julian är en hantverkare. Du är en glorifierad revisor. Ingen av er förstår vad som står på spel här. Han lade ner fotot med framsidan nedåt. Jag ska bli vice vd för försäljning till jul, tillkännagav han och puffade ut bröstet. Herr Stelling själv kommer till bröllopet. Det här evenemanget måste vara felfritt. Om jag får den här befordran kommer jag att tjäna tillräckligt för att köpa och sälja det 10 gånger om. Jag tittade på honom, tittade verkligen på honom. Arrogansen, berättigandet, den absoluta vissheten om att världen existerade för att tjäna honom. Tror du verkligen att du får den där befordran? Frågade jag tyst. Det är en avklarad sak, fnös han. Stelling älskar mig. Jag är guldkillen. Det är därför mamma och pappa satsade pengarna. Det är en investering i den vinnande hästen. Min mamma nickade ivrigt. Precis. Vi investerar i framtiden och du måste hänga med, Alissa. Sluta vara avundsjuk och börja vara nyttig. Avundsjuk, upprepade jag. Ja, avundsjuk, ropade Brandon. För det är jag som kommer någonstans. Det är jag som spelar roll. Och du är bara hjälpen. Så bete dig som det. Han flinade åt mig. Samma flin som han hade använt sedan vi var barn när han slog sönder mina leksaker och skyllde på mig för att jag gråtit. Okej, sa jag. Ordet smakade aska, men det var nödvändigt. Jag kommer att vara där. Bra, sa min pappa och klappade Brandon på ryggen. Du vet, hon behövde bara en påminnelse om sin plats. De gick och gav varandra high-fives i korridoren. De trodde att de hade vunnit. De trodde att de hade krossat mig tillbaka till underkastelse. Jag stängde dörren och låste den. Sedan vände jag mig om och tittade på den tomma lägenheten. De visste inte att Julian inte lagade en toalett. Han satt i ett styrelserum tvärs över stan och skrev på de slutgiltiga förvärvspappren för en kedja av lyxhotell, inklusive Gilded Manor, just det stället Brandon just hade bokat, och de visste verkligen inte om mitt jobb. Glorifierade revisor. Brandon hade ringt mig. Jag gick till mitt skrivbord och öppnade min laptop. Jag loggade in på den säkra portalen för Stelling Group. Jag skrev in mina inloggningsuppgifter. Användare Avans, säkerhetsnivå, extern forensisk revisor. Status, aktiv. Jag var inte revisor. Jag var personen som anlitades av styrelsen för att hitta läckan i deras försäljningsavdelning. Jag var den enda personen Brandon var livrädd för. Han visste inte att jag existerade. Jag stirrade på skärmen. De ville att jag skulle vara användbar. Jag skulle vara användbar. Jag skulle vara den mest användbara personen i hela deras liv. Jag skulle granska hela min brors existens. Nästa morgon hade jag inte på mig mina vanliga leggings för hemarbete. Jag tog på mig en mörkgrå kavaj, stilettklackar som klickade som skott mot marmor och diamantörhängena jag hade köpt mig efter mitt senaste stora fall. Jag körde ner till stan till Stelling Group Tower, en 40 våningar hög monolit av glas och stål som dominerade stadssilhuetten. För min familj var den här byggnaden templet där Brandon tillbad. För Brandon var det kungariket han skulle ärva. För mig var det en brottsplats. Jag gick in i lobbyn. Säkerhetsvakten, en före detta marinsoldat vid nämnd, som aldrig log mot någon, tittade upp. Han såg mig, rätade på ryggraden och nickade. God morgon, fröken Vans, mullrade han. Badrum B är olåst för er. Tack, det. Jag drog min bricka. Det var inte ett besökskort. Det var ett rött säkerhetskort. Den sorten som bara utfärdas till höger och vänsterchefer och då externa revisorer som anlitats för att övervaka dem. Ljuset blev grönt och jag klev in i hissen. Jag var inte här för att kontrollera närvaron. Jag var här för att leta. Jag satte mig i det privata konferensrummet på 38:e våningen. Jag behövde inte hacka någonting. Jag hade rot åtkomst.
Jag tog fram försäljningsavdelningens finansiella dokumentation, särskilt om konton som hanterades av en högpresterande Brandon Vance, den glorifierade revisorn. Han hade ringt mig. Jag öppnade den digitala huvudboken. Jag letade inte efter mattefel. Mattefel är misstag. Jag letade efter mönster, och mönster berättar historier. Det tog mig mindre än 10 minuter att hitta spöket i maskinen. Brandons försäljningssiffror var spektakulära. För spektakulära. Han visade en tillväxt på 30% jämfört med föregående kvartal på en stagnerande marknad. Jag på hans 3 största nya kunder, Apex Global Solutions, Vertex Media och Nordstar Consulting. Jag gjorde en snabb korsreferens med utrikesministerns databas, Apex Global, som upplöstes 2019. Vertex Media. Den registrerade adressen var en UPS butiksbrevlåda i ett köpcentrum i Nevada. Nordstar Consulting existerade inte. Min bror var inget försäljningsgeni. Han var en fanlitterär författare. Han skapade falska fakturor för att blåsa upp sina försäljningsmål, vilket utlöste massiva prestationsbonusar för sig själv. Men varifrån kom pengarna för att betala dessa fakturor? Jag följde kassaflödet. Han kanaliserade marknadsföringsbudgetpengarna som var avsedda för annonser och kundmiddagar till leverantörsbetalningar till dessa falska företag. Och här var det knepiga. Jag spårade routingnumret för Vertex Media. Det såg bekant ut. Jag öppnade min egen bankapp och kontrollerade min överföringshistorik. Särskilt de $2000 jag hade skickat till Brandon för hans bildreparation förra året. Routingnumren matchade. Han överförde företagets pengar direkt till sitt personliga PayPal-konto. Han lagade inte bara böcker. Han brände ner shaket. Det totala förskingrade beloppet under 3 år var drygt $400,000. Jag lutade mig tillbaka i stolen och kände en kall, hård knut i magen. Det här var inte bara oetiskt. Det här var federal fängelsetid. Det här var bankbedrägeri, skatteundandragande och grovt lurendrejeri. Sedan hittade jag grädden på moset. Ett utkast till e-postmeddelande i hans skickade mapp adresserat till hans studentbror. Den gamla Ställning håller på att bli senil. Jag skriver ut pengar här och ingen tittar när jag är vicepresident. Jag ska begrava pappersspåret. Föräldrarna har precis intecknat huset inför bröllopet, så jag är guld värd. Jag stirrade på skärmen. Han kallade våra föräldrar för uppoffring, deras ekonomiska ruin, sitt skitsnät. Han skrattade åt den. Han skrattade åt herr Ställning. Jag tryckte på skriv ut. Laserskrivaren surrade till liv i hörnet och spottade ut sida efter sida av fördömande bevis. Kontoutdrag, falska fakturor, mejlet, IP-loggarna. Det var en tjock bunt, varm vid beröring. Den vägde ungefär lika mycket som en tegelsten och den skulle göra lika mycket skada när den träffade honom. Jag organiserade pappren prydligt och knackade kanterna på mahognybordet för att rätta till dem. Sedan lade jag hela bunten i ett tjockt krämfärgat kuvert. På framsidan, med min bästa kalligrafi, skrev jag 2 ord. Bröllopspresent. Bröllopsdagen var ett spektakel av överflöd. Jag anlände till Gilded Manor i en svart klänning som jag hade köpt specifikt för detta ögonblick. Midnattsblå, elegant och förödande elegant. Julian såg ut som James Bond i sin smoking. Vi såg inte ut som hjälpen. Vi såg ut som att vi ägde stället, vilket Julian tekniskt sett gjorde. Vi gick genom järngrindarna, förbi fontänerna som sprutade champagne och in i den stora ballsalen. Det var hisnande. Kristallkronor stora som små bilar hängde från taket. Servitörer och vita handskar cirkulerade med brickor med kaviar. Det var ett palats byggt på en grund av lögner. Brandon höll ihop nära baren. Redan 3 drinkar djupt. Han fick syn på oss direkt. Ja, hånade han och kom fram med ett glas whisky i handen. Titta vem som bestämde sig för att klä ut sig. Hyrde du dem eller stal du dem? Vi köpte dem, sa jag med lugn röst. Trevlig fest, Brandon. Det är ingen fest, rättade han och lutade sig närmare så att jag kunde känna lukten av den dyra alkoholen i hans andedräkt. Det är en kröning. Mr. Ställning är här. Han ska tillkännage min befordran ikväll. Och vet du vad det bästa är? Han gestikulerade runt i rummet. Brandon skröt om att våra föräldrar hade finansierat allt eftersom de visste vem den riktiga vinnaren var. I närheten strålade mamma och pappa när de berömde hans visionära ledarskap, klamrande sig fast vid illusionen att han var Ställings utvalda arvinge. De hade ingen aning om att de stod på en fallucka. Sedan kom Mr. Ställning in i rummet, tystnadstagande, medan den legendariska affärsmannen rörde sig genom folkmassan. Brandon skyndade sig för att hälsa honom och skröt om excellens åt Ada. Ställning lyssnade lugnt, klev sedan upp på scenen och tog mikrofonen.
Jag skulle vilja korrigera protokollet, sa han. Noggrannhet är viktigt i affärer. Välkommen till min huvudexterne revisor, Alla. Rampljuset träffade mig. Flämningar följde. Mina föräldrar frös till. Brandon blev blek. Ställning avslöjade sanningen. Förskingring på $400,000. 3 år av skattebedrägeri och ett grovt skalbolagsupplägg. Brandon blev inte befordrad. Han fick sparken. Federala agenter väntade. Brandon kollapsade när han arresterades. Min mamma skrek att jag ljög. Ställning svarade enkelt. Det är matte. Utanför fräste Brandon till när han såg Julian kasta sig på honom i panik. Poliserna grep tag i honom direkt. Misshandel lades till anklagelserna. Mina föräldrar krävde sedan tillbaka sin bröllopsdeposition på $150,000. Julian sa ingenting. Jag steg fram och hänvisade till kontraktets uppförandeklausul. Brottslig verksamhet ogiltig förklarade alla återbetalningar. De pengarna, deras pension, deras sista chansning tillhörde nu lagligt Julian. Brandon avtjänar 3 år. Mina föräldrar förlorade sitt hus strax efter. Julian köpte det senare på auktion och förvandlade det till ett härbärge för tonåringar som rent. Det försökte få mig att känna mig hemlös hela mitt liv. Nu har jag nycklarna och dörrarna öppnas äntligen för människor som förtjänar det.